Yo, what's up and welcome back to another vid. Som ni ser av titeln så ska jag idag göra en haul i samarbete med Boohoo. Och det känns så jävla kul att göra den här videon tillsammans med Boohoo för att jag har handlat på deras hemsida. Jag minns inte ens första gången jag beställde därifrån. Jag minns bara att jag redan då blev amazed av ett urvalet på deras hemsida och priserna. Jag kan också med handen på hjärtat säga att de stylingvideos som Lisa Ankan har gjort, jag är fan av alla Lisas videos, men de som hon har gjort i samarbete med Boohoo är nog mina favoriter av den anledningen att det blir så brett och det känns som att allt är spot on. Och precis som Lisa har haft i sina videos, om ni har sett dem, så har även jag en rabattkod som ger er, okej, bered er, 45% rabatt. Jag tar det igen, 45% rabatt. Jag förstår inte hur. Ni får alltså med koden ANTI 45% på allt på hemsidan som inte redan är nedsatt. Så på rea funkar inte koden, men på allt annat, 45%. Tro mig, jag har också handlat med den här koden, eller med Lisas kod då. Och jag tror jag handlade, efter hennes första stylingvideo med Boohoo, så tror jag att jag handlade kanske 12 eller 15 plagg. Och när jag applicerade koden, alltså, va? Helt sjukt. Så att jag får stå här idag och göra en video tillsammans med Boohoo och visa er 4 looks som jag har satt ihop. Och även ge er den här rabattkoden, känns helt sjukt. Och som jag sa innan, deras utbud är magiskt. Så även om ni kanske inte skulle bära någon av de plaggen jag bär i den här videon, eller styla dem på sättet så som jag gör, så gå in på hemsidan, allt kommer såklart ligga länkat i beskrivningen. Tro mig, ni kommer hitta något som faller er i smaken. Nu kör vi igång med första outfiten, och jag har faktiskt på mig den. Det är en t-shirt, som ni ser. Den här är faktiskt från Boohoo Man. Och jag har gått upp i storleken för att den ska bli längre. Men jag har också cykelbyxor under som också är från Boohoo. Älskar de här cykelbyxorna. Och även om jag utan tvekan skulle kunna gå ut så här, så tänker jag ändå att vi ska addera lite saker som gör outfiten lite mer spicy. Vi tar på örhängen direkt, för att jag vet inte vem jag är utan örhängen. Och det här är, som jag alltid har, silver hoops, men med rhinestones. Jag vet inte vad det är för magiskt med hoops, men jag känner direkt att yeah, I'm me. Okay, now I'm me. Jag gillar outfits som är ganska simpla, som inte gör att jag behöver sätta ihop 700 delar för att göra det till en look. Men jag älskar också outfits som man kan addera några få saker till så att det blir en helt annan look. Den här outfiten till exempel, perfekt. Jag kan gå på möten, jag kan gå på stan, jag kan träffa min pojkvän som inte har föräldrar. Det finns ingenting som jag känner att jag inte skulle kunna göra i den här outfiten. Men vi leker med tanken att jag är på stan nu och Vanessa ringer mig och säger: tja, vill du ses på en uteservering och ta ett glas vin? Ja, det vill jag. Hur gör jag då för att enkelt pipa hem, addera några få snabba saker för att få det här till en outfit som jag kan ha hela kvällen på uteservering och om vi kanske hamnar på en klubb? Klackar. För mig så är det enklaste sättet att få en casual outfit till en outfit som jag kan ha på mig hela natten. Och jag har valt ett par klackar som inte är så överdrivet höga, för att då kan jag också ha dem. Vad fan, vill jag gå och shoppa klackar? Jag vet inte, men jag skulle kunna göra det i och med att det är en bredare klack. Och jag älskar också den här modellen på klack. Då får jag också direkt lite höjd. Jag vet att ni inte ser skorna nu, men jag har inte riktigt löst det här med hur jag ska kunna filma en hel look. Jag måste ringa Lisa och fråga vad de har för objektiv, så får jag helt enkelt köpa ett nytt, för att det här funkar ju inte. För alla oss som inte Lisa Ankarman får man visa skorna så här. Jag slänger också på mig 3 ringar och håller ormtemat. Jag älskar smycken som kommer i pack, för det innebär att jag behöver inte sitta och kolla ut vilka ringar som matchar med varandra. Vi ska självklart ha en väska till den här looken, och när jag såg den här på hemsidan så kände jag: ja, den är perfekt. Den är ganska liten, så jag kan inte påstå att den rymmer jättemycket. Men den rymmer dina kort, läppglans, tampong om du behöver det. Och ska jag vara ärlig så hade jag nog kunnat ha den här väskan bara som accessoar och ha den helt tom, om jag ska vara ärlig, för jag tycker att den gör så mycket. Framförallt till en look som den här, som bara är en t-shirt, och slänger man då på en väska så gör det, men det gör så mycket. Jag kör all out reptil idag. Väskan har ju lite
krokodil, ja det är obviously fake, men det är krokodilprint. Vi har även den här jackan som är i en fake läder. Och tanken är att bara slänga på sådana här på axlarna, 10 av 10. Det här är looken och jag tycker verkligen att dels så kan man styla den på flera olika sätt. Så antingen att ha jackan på axlarna, ha jackan på sig, eller knyta jackan runt midjan. Det är fortfarande sommar. Jag vet att många har gett upp, men det är fortfarande bara början av augusti, det är fortfarande sommar. Jag är stensäker på att jag kommer kunna gå ut med jacka runt midjan fler kvällar. Och jag tror att det här kanske är mitt favoritsätt att ha jackan på. Vad tycker ni? Hur hade ni att få jackan? You tell me, jag tror i alla fall att det här är min favorit. Så här har ni den alltså, look nummer 1. I finally stopped running now. With you I found my peace somehow. Let go of every thought that was holding me back. Outfit nummer 2 består av ett par lite för stora jeansshorts. Jag hade nog kunnat ha dem här i en storlek mindre, men oroa inte, vi kommer fixa det. Jag älskar modellen på de här jeansshortsen. De är ju sjukt sönder, vilket jag tycker är typ det snyggaste som finns. Jag älskar att de är söndriga så högt upp och att, ja men det är riktiga chunky pieces som bara hänger. Jag tycker att det är så magiskt snyggt. Och till det så har jag faktiskt en sport-BH. Så det här är alltså från deras träningskläder. Och jag brukar faktiskt ta ut vadderingen när jag har toppar där man kan göra det. För att lösa att jeansshortsen är lite stora så ska vi sätta i ett bälte. Och vips så ser inte jeansshortsen allt för stora ut längre. Jag drar ner fläppen så att den hänger neråt. Och helt plötsligt så har vi fått in midjan lite grann och shortsen ser inte alls lika för stora ut längre. Och jag gillar också viben av lite pösiga jeansshorts. För till de här shortsen så kommer jag ha en oversized denim jacket. Jag älskar denim on denim, oavsett om det är exakt samma färg på jeans eller inte. Jag tycker att den här looken är allt. Jag har också knäppt upp i händerna, för jag gillar den viben. Det här är det egentligen hemma, men vi vill ha lite details. Jag vill få in lite mer färg i den här looken. Vi har ju ett orange bälte. Så varför inte slänga på ett par orangea skor? Jag byggde faktiskt den här outfiten ut efter de här skorna. Har ni glassbilen i bakgrunden? Förlåt, vad är det här för skor? Boho, vad är det här för skor? Jag älskar dem! Och i och med att den här skon är neonorange så ska vi givetvis ha en neonorange väska till. Vad blev det här för outfit då? Livets jävla outfit. Den har också handtag om man föredrar att bära väskan så. Kan man knäppa bort det här axelbandet. Jag gillar att bära väska på axeln. Och färgen på skorna är exakt samma färg som väskan. Lisa, hjälp mig då, vad ska jag ha för en viktig. Så här har ni alltså look nummer 2. I'm in love with you in every way. The joy you give me every day. Outfit nummer 3 består också av ett par för stora jeansshorts, för jag vet bevisligen inte min storlek på shorts. Dock så såg jag faktiskt en tjej på Love Island. Jag är besatt av Love Island. Inga spoilers för jag ligger väldigt långt bak. Hon hade på sig på jeansshorts som hon hade rullat ner, så jag tänkte vi provar det. Oh, I like it. Det här är också, de är lite rippade. I och för sig är det jättemycket jämförelse med de andra shortsen. Men jag älskar tvätten på dem. Jag gillar ljusa jeansshorts. Drömtvätt, drömshorts. De här tror jag dock att jag kommer måste beställa hem. Med 45% rabatt i min storlek. Jag tycker att de här är magiska. Och det här är också en ganska casual outfit som man lätt kan amp up a little. Om man till exempel vill gå och käka en middag, ta en AV. Men i och med att det är en spetsbody så är den ju lite sexigare till att börja med. Alla kanske inte rockar en spetsbody på jobb eller skola. Men om ni vill det, go ahead. Jag tänkte att jag ska pimpa upp den här outfiten lite grann. Jag tänker att de svarta skorna som jag hade till lucka 1 hade passat magiskt till den här. Men jag tänkte att först ska jag sätta på mig lite halsband. Ovanligt att jag tappar någonting. Och precis som ringarna så kommer de här också i ett trepack, vilket gör det superenkelt för mig. Jag behöver inte titta och kolla vilka tre halsband som passar ihop.
Utan jag behöver klicka hem ett paket med halsband. Och jag älskar de här. Så snygga. Ni vet att jag älskar silver. Så det här är right up my alley. Jag ska också slänga på en väska på det här. Och jag har en väska som påminner om den här i modellen och storleken. Och det är den bästa väskan jag äger. För den här storleken är perfekt. Du får ner allt du behöver i den här. Och den här väskan passar ju till vad som helst. I och med att den är genomskinlig. Och nu kanske ni kan gissa vad jag ska addera som the final piece of this outfit. Helt rätt. En jacka. Kan vi ta en sekund för den här jackan? Jag behöver inte ens säga någonting, ni vet vad jag tycker. Silver. Det är en silverjacka, kan det bli bättre än så här? Nej, det kan det inte. Det spelar ingen roll hur casual en outfit är. Slänger man på en silverjacka så är man ju hemma. I'm buckling it up for the fourth and last outfit. Jag har tagit ett par lite sportigare shorts. Och de här har jag också tagit i lite större storlek för att de har ett bälte så jag kan dra åt dem ordentligt. För att jag gillar när de är lite pösigare. De har som sagt ett buckle belt. Så till det har jag valt en crop top också med buckles. Och det här är ju en mer casual outfit. Men jag tänker att återigen med de svarta skorna som jag hade på mig från början skulle det här lätt bli en outfit som jag kan gå ut och klubba i. Det känns som att det får att låta som att det är det enda jag gör. Går på stan och klubbar. It's not. Men jag skulle lika gärna kunna gå på ett jobbmöte så här. Mitt utseende är ju en del av mitt varumärke. Så därför så kan jag säga att jag kan gå så här på ett jobbmöte. Medan vissa andra som kanske jobbar som konsult på ett företag. Eller rekryterare. Eller jurist kanske kollar på det här och bara. Men vänta nu, jag skulle ju aldrig kunna gå klädd så här på ett möte. Men jag skulle ju kunna göra det. Så att, det är såklart en tolkningsfråga. Men det här, den här jackan, wow. Det här är nog en av mina favoritplagg som jag har fått hem från Boho den här gången. För att den är allt. Den är så jävla skön. I och med att det är en urtvättad denim så känns den lite vintage. Och färgen är ju, ni vet att jag dör för grön. Jag tänker bara på min klocka när jag såg det här. Så att jag kommer 100%, varför slänger jag inte på min klocka nu? Men hur, okej, wow. Ja, vi är fan hemma här alltså. Den här, nej det här är det här min favoritlook? Den här eller denim on denim looken är nog min favorit. Men jag tror fan att det är den här alltså. Vi slänger på klackarna också. Hur fan lyckades jag sätta på fel fot? Nej men lägg av! This is it. Det här är favoritoutfiten. Utan tvekan. Jag ska faktiskt ha en ganska viktig inspelning imorgon. Jag tror fan att jag kanske ska ha det här på mig då. Ska vi matcha med ett par jävligt fela solglasögon också eller? Antingen så kör vi all in på gröna temat med ett par gröna pilotbriller. Eller, ja ah, här. All me, I'm just chilling. Så här vill jag se ut varje dag. Det ser lite ut som att, didn't try that hard. Obviously I did, men off. Jag har örhängen också. Sup, how you doing? You good? I'm good, cool. Jag har hittat min favoritoutfit. Ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet vilken outfit ni tycker var snyggast. Jag vill också passa på att säga stort tack till Boho som ville göra den här videon med mig. Jag är så nöjd med alla looks. Och glöm för guds skull inte min rabattkod ANTI som ger er 45% på allt på hela hemsidan. Länkar hittar ni i min beskrivning. That's it for this video. I really hope you guys liked it and until I make another one, you guys take care. Peace out!